Det handlar för det första om att uppmärksamma det enorma behovet av att vi behöver lära oss, kanske mer än någonsin. Men också utröna möjligheterna till att lära sig mer än någonsin, att öppna upp de möjligheter som finns. Ja, vi har ett enormt förändringstempo runt oss och vill vi vara med och spela så måste vi se till att fylla på med kunskap. Halveringstiden av kunskap är nere på 5 år. Det vill säga det vi lär oss idag är bara värt 50% om 5 år. Så att stå still är ju inte att stå still, det är att backa. Därför måste vi verkligen få ha uppmärksamma det här, tända det här sense of urgency och se att vi behöver lära oss kanske mer än någonsin för att också vara konkurrenskraftiga imorgon. Jag har ju skrivit boken så att man ska kunna ha olika ingångar. Det ena är ju det mer holistiska ingången med organisatoriskt lärande. Vad behövs det för strukturer och arbetssätt då? Men det räcker ju inte. Man måste också kunna gå ner närmare verksamheten och då tittar jag på teamnivå. Vad man ska jobba och lära sig tillsammans i teamet. Och sist men inte minst, jag menar ansvaret för lärande ligger ju till syvende och sist på varje enskild medarbetare. Och hur kan man ta sig an det ansvaret på ett bra sätt? Den här boken ska ju användas som en inspirationskälla med väldigt mycket praktiska tips och tricks där man kan lära sig från de organisationer som har kanske nått lite extra långt. Och jag har försökt bygga en struktur så man får en tydlig process man kan följa. Och det är ju inte så att man behöver förbättra och innovera alla delar av sitt lärande, utan man gäller att identifiera vad är det just jag, mitt team eller min organisation behöver gå vidare inom för områden. Som väldigt mycket annat. Vart är vi på väg någonstans? Att ha den där fyren, att tända den där fyren. Så alla organisationen vet åt vilket håll ska vi? Var ska vi vara imorgon om 5 år? Och det är åt det hållet vi ska lära oss saker. Och det innebär att vi får en kraftsamling. Vi kan sålla bort saker som vi inte ska fokusera så mycket på att lära oss. För vi har brist på tid. Så ha den där fyren långt borta på horisonten. Så man vet åt vilket håll ska vi, och det är det hållet jag ska sträva, jobba och lära mig.